Kristen. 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 Helvete, det är värsta jag har varit med om. Kristen. Kristen. Petter. Vad är det frågan? Vi måste gå upp. Det är Petter. Det är Petter. Hej Petter. Tja. Vi måste gå upp. Jag ska försova. Vad är klockan? Ja, vi ska äta 9. 8:30 ska vi ha drink innan. Drink? Drink, fördrink, innan middagen. Så. Upp med henne, okej? Okay?